Kommunens främsta uppgift är att vara till för Täbyborna. Därför satsar vi på ökad kvalitet i välfärden i årets budget. Vi satsar på förskola, skola och på omsorgen om våra äldre. Täby ska också fungera varje dag. Därför kommer vi göra särskilda satsningar på att trafiken ska fungera bättre. Men vi kommer också att öka aktivitetsbidraget till föreningslivet. För vi tycker det är viktigt med ett aktivt civilsamhälle. Täby har väldigt bra skolor med både kompetenta och ambitiösa lärare och elever. För att bibehålla och till och med höja den kvaliteten behöver vi tillföra mer pengar. Och det gör vi. Vi behöver också se till att våra elever mår bra och därför kommer vi ha en extra satsning på elevhälsan och speciellt fokus på att fånga upp elever som eventuellt har problem eller tendenser till psykisk ohälsa. Täby är och ska vara möjligheternas kommun. Vi vill att våra 10 000 företag i Täby ska både växa och bli fler. Därför kommer vi att satsa på att göra det lättare att vara företagare i Täby. Men vi vill också attrahera nya företag till vår kommun med speciellt fokus på kunskaps- och tjänsteintensiva företag. Genom integrationen kommer vi nu göra en mer samlad satsning när vi för in vuxenutbildningen, SFI och näringslivs- och arbetsmarknadsfrågorna i samma nämnd. Fokus där kommer vara att få nyanlända till arbete så fort som möjligt genom att mer samordna våra insatser från kommunens sida och ha en tydligare fokus på individen. Halva Täby grönt. Ja, det har ni säkert hört förut. Och det vill vi utveckla. Vi vill se till att våra parker blir sammanhängande med våra gröna stråk. Vi vill också utveckla våra friluftsområden och se till att vi får flera badplatser i kommunen. För att kommunen ska vara fortsatt attraktiv så måste infrastruktur, service och kollektivtrafik hänga ihop. Och varför då inte utnyttja att vi också är en skärgårdskommun och se till att vi kanske kan få lite pendelbåtstrafik även på vattnet?